Hej Samuel fans, you want to go here back again with another Fortnite video? Nej. Men jag är tillbaka igen. I dagens video tänkte jag reagera på några av mina första videos. Det här är ju inget originellt koncept till mig, utan fler folk har gjort det, men det kan funka för dem. Så let's go. Jag kan säga förlåt redan nu för att kvaliteten. Tack Martin för att du nyser. Jag kan säga förlåt redan nu för att ljudkvaliteten på videorna kanske inte kommer vara den bästa. För jag har inte originalfilerna och jag hittar inget bra sätt att rekorda ljudet på skärmen, men jag har i alla fall en bra screen recorder. Mac har redan en, fast ljudet spreds inte in. Vi får se, så ja, det blir nog bra. Hoppas på det bästa, men tack för att ni har klickat på den här videon. Nu kör vi igång. Yes, då har vi då min kanal här. Om ni inte har sett You Want To Go Crew, Meet You Want To Go Crew, ja, den är väldigt nice, väldigt bra. Den är min favorit faktiskt. Det är inte den vi ska kolla på idag, utan vi går till mina videos här. Och så scrollar vi ner. Lysig vlogg, den är bra. Vi ska inte scrolla så långt ner. Här har vi mina podcast. Men inte de vi ska kolla på, de är ju för kvalitet för att såga. Utan här har vi dem. Shameless plug, inte man där var världens bästa skämt. Hur mer ser du på festen? De här, det är de vi ska kolla på. Och vi börjar med den första. Shameless plug. Och den här idén fick jag, det var typ då alla de här Jake Paul, Logan Paul och alla de här sa att det var, ja, kolla merchen i bio där nere, kolla beskrivningen. Alla YouTubers bara, kolla merchen, checka i beskrivningen brorsan. Så då gjorde jag en sån video. Det här var då den första videon av sånt jag gör idag. Och jag tror, ja, typ det här var dels improviserat, sen så bara redigerar jag lite snabbt på min iPad. Och det här är resultatet. Hejsan, I'm your fans, you want to go hard? Na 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 na
Och sen, det var ju också populärt om YouTube-nyheter. Eller såhär bara, åh, han har gjort det här, PewDiePie har blivit stämd för det här, la la la. Och vi vet ju alla vem den bästa YouTubern är. Det är MC Mathis Drival. Och det, under den här tiden, Mathis var typ en av de enda som kollade på mina videos när jag lade ut den här, mina podcast, fast det var ju fler, men Mathis var typ, ja. Så då vill jag lägga in ett skämt till honom. Så han har alltid velat göra såhär, att det bryter, men det är inte bryt. Nu kommer vi till merch. Här finns på merch. De här, allt ni ser i det här rummet finns på min merch-sida. Jag kan inte hitta det någonstans, inte i bio men nere, men köp min merch. Jag har ett speciell merch här, min nya, helt nya kortlek. Det är en nästan helt rolig kortlek, men man får med sån här Zen Nudes Club 4. Och ja, när jag spelade in det här så spelade jag in på min iPad, de förstörde, det var inte lika bra kvalitet. Men då facecamen använde jag då. Och då när man ser sig själv där så ser det som en spegel. Så och när jag kollade, fast sen så blir det rätt efter. Men eftersom jag såg spegeln så trodde jag att det stod tvärtom. Alltså att det stod DNS nu, nedu, nej, sedun för er. Men det gör det ju inte. Kan använda det till mycket fina grejer, vet ni? Det är nu jag upptäcker det. Det står här. Men ni ser ju rätt. Det står rätt. För den här kameran är bakom. Ni fattar. Så om ni fattar ingen typ. Vi ställer i dem. Så får ni med det här. Fuck you, kortet. Helt gratis. Fattar ni vilken bra deal? Tänkte vi. Bra deal. Dab on them haters. You want to goers. Let's dab. Jag hade ju mer liksom däven där, men det var ju inte den klassiska inte man däven. För den kommer ju här. Nu ska vi kolla på den andra video.
Inte om man dabbar. It's on the fans, it's your boy, you want to go. Cringe alert. Det är inte så roligt om man inte var där, men det är ju typ bara Mattias som kollar på det ändå, och han var där. Så för dig, Mattias, är det här roligt. Ja, exakt. Som jag sa, typ bara Mattias som kollar. För han är väl roligt. Det var typ en running gag med oss. En meme, kan man säga. Vad jag kallar vad det nu är. Så därför gjorde jag den här. Och jag gillar ju också det här. Så det verkar som fler tyckte det helt ska igen. Alltså. I alla fall, det här kan hända för kanske en månad sedan. Vi var på Taco Kväll, och för er som inte vet vad... Taco Kväll, nästa fredag. Joina. De som kan. De som bor i Eskilstuna. Santeska kyrkan. Båtsmansbacken. Nånstans. Det är ju flera, men vi samlas varannan vecka och äter antingen tacos eller fika. Skrrrr! Fan, gjorde jag det? I alla fall, vi tackar oss fika en gång i månaden. Jag tror det var... Det var... Jag tror Men's Not Hot var populär här, och då tog jag därifrån. Eller något sånt. Ja. Min kyrka. Och den här gången såg jag något utan att tänka. Men ser jag tid på den här videon, så vet ni nog vad jag såg. Inte om man dabbar, alltså. Så det känns ju inte lika roligt om man berättar historier, men för vi som var där, vi skrattar rejält. Det var very funny. Det är ju cringe alltså. Att säga, jag vill ha kaffe, och sen så tar man ju kaffe. Det är liksom samma sak. Very good comparisons. Men när man vet vad man har sagt, liksom, man vill inte gå all in. All in. Så man behövde ju ändå göra något som man får göra. Inte man där, va? Ja. Look at that face and tell me he's not a big boy. Ja. Han måste använda hjärna ibland. Den där gången använder jag det. Använder den för lite. Glöm inte. Send nudes. Send nudes. Till 076. Nej, 0706 4243 70. Don't do it. Vi kan garantera att någon skickar tillbaks. Men, kom ihåg. Ni behöver inte sända nudes om ni dör. Det var i alla fall en början på Inte om man dabbar. Det var inte riktigt Inte om man dabbar. Nu tar vi videon som mitt genombrott här. Hur man gör sig redo för festen. Den här som gjorde Skyrocket. Inte att jag gjorde det så mycket, men nu kör vi. Fans, you want to go out? Och idag ska ni lära hur man bäst förbereder sig inför fest. Wow. Here we go. Nu, vintertider, snart jul här. Innan en månad. Då kommer det mycket bästa fan. Som man vill gå på. Men vet jag inte hur man ska förbereda sig. Därför har jag gjort den här videon. För att hjälpa er. Ungdomarna. Vuxna. Allihopa som ska på fest. Med mitt stegprogram. Kommer alla associera er som kungen på festen. Så är det. Det första steget är klädsel. Äkta burk. Jag tror jag rekordar med den här mikrofonen på datorn, och den är inte så bra att se åt som jag sitter i en burk. Det är väldigt viktigt att klä sig. Och som ni ser kan man ha en klassiker. En kavaj, svarta byxor, svart tröja liksom. Det är väl inte så ut som den här grabben. Jag vill i alla fall. Men jag gillar något mer crazy. Att ha på mig solglasögon, man känner sig riktigt unik. Nej, det är inte det som är crazy, okay, utan sick. Jag brukar faktiskt föredra om man kör med badbyxor och reflexväst. Det är en quick change, och det här fungerar verkligen till alla. Så det där tyckte jag, det där är fortfarande top notch, alltså. Tröjan att bara dra bort den, alltså, jag satte den så bra, enligt mig. Det verkar som flera tyckte. Men varför jag gjorde den här videon var mest det, för mamma hade sytt de här byxorna till mig. Och egentligen skulle jag ha dem på baren i nian, men de var inte klara då. Jag hade ju varit kungen där, alltså. Se bara det här. Men... Så jag ville använda dem i en video istället. Och då gjorde jag det, och jag har alltid tänkt bara... Man är äkta festprisse om man har reflexväst och badbyxor.
Till dig, till din mormor, till allihopa. Det här var faktiskt jävligt god, så jag tycker vi tar det här baklänges. Ser du? Ta på mig kavajen här, det är ju fantastiskt. Äpper, alltså, in med tröjan. Upp med den där. Upp med den, ja. Coolt alltså. Nu kan ni klä sig. Det kan ni. Det andra steget är dans. Det gäller att ha rätt dansmos på dansgolvet. Och som ni ser här. Nu borde jag borde göra lite musik här i bakgrunden kanske. Huvudet fram och tillbaks. Lite mer avancerat. Jag hade inte såna. Mera handen upp och ner liksom. Den är ju en klassiker på discogolvet. Och sen, om ni tränar riktigt mycket så kan ni kombinera dem som ni ser här. What a nice ser combination. Ser ni hur bra det blir, eller? Men om ni inte vill göra de här, kan ni ju göra den galna kosmjölken. Den är också en riktig klassiker som alltid fungerar. Men för er super avancerade ska ni göra alla tre samtidigt. Ser ni hur bra det här blir? Ni kommer vara bästa dansare för bästa. Inget kan hindra er. Funkar alltid. Och man kan alltid avsluta med en dab. Tredje steget är pick up lines. Du har redan charmat alla med din dans. Men då ser du den där killen eller tjejen. Du vet inte. Vad gör du då? Jo, du går fram. Och sen använder du en av mina fantastiska pick up lines. Jag har tagit ut mina tre favoriter här. Som ska fungera bäst för dig. Vi börjar med första. Min kärlek till dig är som det är i. Jag kan inte hålla den inne. Som förknippar verkligen kärleken med något bra. Och vem skulle säga nej till en sån där? Inte jag i alla fall. Det är bara att gå aning på den där. Om ni vill ha mig. Om inte den passar för dig, du kanske inte är så mycket för diarré liksom. Jag vet ju inte hur du är. Svårt att säga för mig. Så kan du ta min nästa här. Nu har jag ändå 200 liter. Vill du köpa en drink till dig? Eller vill du bara ha pengarna? Den är bra. Den där. Den är fantastisk. Så om du vill ha en drink och ta pengar. Vem vill inte ha pengar? Vem vill inte ha pengar? Det är väl rätt romantiskt också. Ge pengar. Kanske någon som är stenrik. Ja. Använd den. Ni får använda den. Det är helt klart. Och nu kör vi den tredje här. Den kanske fungerar bäst för killar som vill ha tjejer. Ja, ni får höra. Den går så här. Jag har röda kalsonger och tjejer gillar mig. Så, den där, det är nu. Så vem kan säga nej till en? Vem kan motstå en sån pick-up line alltså? Skulle du? Nej, exakt. De här är fantastiska. De fungerar 100% av tiden. Tack för absolut. Dem. Jag fortfarande ser. Stämmer fortfarande. I alla fall, om de inte funkar för er, skicka till mig så får ni pengarna tillbaks. Plus 50% av nästa inköp. Nu när du har reda på sick magic. Har förberett sig fest för festen. Då är det bara att köra all in. Hitta all in för fest. Gör förberedelserna. Sen är det du som vara kungen. I djungeln. Glöm inte att ta med hästen till festen. Glöm inte att inte om man dabbar. Det är första gången jag säger. Eller. Nu ska jag skriva ut med inte om man dabbar. Ja. Här har ni mina reaktioner på mina första videor. Jag tyckte det var kul att kolla tillbaka på dem. Hoppas ni tyckte det var kul att se mig kolla tillbaka på mina gamla videos. Kanske ni gillar mina gamla videos också. Ja, tack för att ni har kollat. Gärna en like. Subscribe om ni inte har gjort det. Ni kan kolla tillbaka på de här videorna. De är klassiker, de är riktigt bra, men inte om man dabbar.